Skulle du ha lust att ge någon feedback på Who's is this image and superscription-grejen? Ja. Om jag får kontra vad jag får för nyanser och vad jag får, hur mycket jag får ta ut. Om vi kan ta bara någon start. Ja. Där jag kan stå kvar i nästa år. Visst är det? Ja, det är. Vi kör lite olika varianter. Vad tänker du själv? Vad sa du? Vad tänker du? Nej, jag är ett instrument. Tänker jag mig. Så att antingen kan jag sjunga en så här. Jag har sjungit massa olika varianter. Jag har hört massa olika varianter. Antingen så här ganska musikalig, om du fattar vad jag menar. Lite ljusare. Lite mer Jesus Christ Superstar. Eller så kan man gå fulla, liksom. Om man nu skulle vilja det. Så det är vad du vill ha. Ja, just det. Då kan jag antingen... Eller så kan jag bara typ normal körklassiskt kanske. Det är lite... Eller... Jag kan personligen känna att det första är mest bekvämt för mig. Men jag har hört så mycket versioner så att jag kan köpa. Jag kanske någonting mer åt det andra och tredje. Okej. Alltså jag vill få att det är lite mer som att det är argt. Nej. Eller Bara inte argt. Nej, men liksom... Men lite mer så här, lite mer klangfullt. Ja, men gärna liksom så här... Även om, för det finns det någonting av någon skarv där som klangar för mycket. Så händer det någonting så. Men jag gör lite grann på dig. Men jag gör så. Men någon nyans, det är inte så viktigt. För jag personligen brukar ha lättare för, ja men det är bättre för det är ju. Men det brukar bli så känsligt. Som det är så svagt. Så vågar man vågar ju det är som att tala på massa bara. Det är inte det ser. Okej. Det är frågetecken. Just det. Du sjunger man med frågetecken. Jag bara titta, varför ser frågan ut? Ja. Jaha. Ja, det är väl lite precis. Ja, men så att det inte blir för överdrivet. Ja. Eller jo, det ser väl att det blir full fråga. Men Ja, men det blir bra. Men Vi kör på det. inte alls. Inte alls. Det är därför det är så, jag tycker det är så svårt med inte skapa. Jag fattar bara att jag ser så. Men då går jag in och tävlingsrum och kör varje.
Katarina, kan du ställa dig på min plats? Ja. Och så ställer du på Lars plats. Ja. Vad det blev så långt, men jag glömde stänga av. Vad sa du? Jag glömde stänga av. Jaha, oj, du har stått på.